Var är du, Martin? Här är jag. Ja. Då är vi på väg igen. Ja. US Open, same same, men det blir en hel del different också. Det blir inte Las Vegas utan Orlando. Disney World, krokodiler. Travhästar kanske, vi får se vad det blir. Ja, så vi börjar resa nu. Häng med! Nu ska vi åka på Mickey Mouse Expressen här. Till Pop Century. Och här står alla jävla Disney-bussar. Och plockar upp. Här ska det vara många. Disney Resorts. Yeah. Magic. Ja, då kör vi. Ja, då kör vi. Nu börjar filmen, Martin. Pop Century. Se, vi ska hitta till 90-talet. Vad händer, Martin? Det är varmt. Det är 20 plus. Det här är ju lite som HSB-kvarteren som vi har hemma på Lidåker faktiskt. Inte kuber så sett, men lite samma känsla. Vänta, det går åt fel håll. Nej, det är också nu. Ja, det kanske det är. Här har vi pool. Magic Bands. Vi provar, får vi se. Vi tar allihop en gång. Honey, I'm home. Ja. Vad tror du, Martin? Vegas håller lite bättre, men det verkar vara bra säng i alla fall. Ja då. Här är en säng nu. Och det första jag tänkt på det är Dudley Moore. Dudley Moore? Kommer du ihåg det? När han dansade vid skobaden ner. Aj. Här har han där vi. Oj. Det är... Ah, vad nice. Kolla här. Det är långben där jag. Ja, perfekt. Eller vad pryt då. Jag kan inte det. Ja. Det luktar lite... Ja, något. Ja. Vanderbaum eller något. Nej, jag vet inte vad det är. Ny husvagn. Ja. Eller jag vet inte. Något sånt. All right. Nu ska vi bara packa upp er oss i ordning. Imorgon 5:50 kommer Geta från Nossebro och hämtar oss. Ska ni få se vad som händer då. Va? Och känner de igen oss? Nämen! Tjena! Det är bara att hoppa in. Då kan de ju köra dem hela tiden så de inte skulle ut. My years on the run, chasing head, drinking devil's blood. I never caught a fine, ever slowing down. Even if
fighting in the war, dodging lead, breaching rival doors. Nu Martin, ska vi bada? Ja. Åh. Nej. To protect and serve. Martin och the cool guys. Oh, your love had a way of knocking me on down. All my days in just lay. Jag är ju Bergman. Måste ju få med vulkanen här. Jag tror det. Det är lite som Indiana Jones-filmen tycker jag. Det är inga ögon som flyter upp i alla fall. Här har vi dokumenterat Flemings vitlöksbomb. Ja, då får ni lite hopp på bussen. Ja. Ja, det får man. Är du färdig, Martin? Jag är färdig. Är du färdig? Jag tog att fortfarande loppar upp. Då så, då är det onsdag. Idag är det inte så jättemycket på taekwondo-programmet, men vi ska till ESPN World of Sports och vi ska registrera oss och preppa för morgondagens Pumse, där jag ska upp och göra kvalificerande pjongon. Den satsar vi allt på. Sen så har vi våra vänner, vi ska ut och käka som vanligt såklart. Det är roligt när man kommer ut så här och provar på massa nya restauranger och sånt där. Eller vad säger du, Martin? Absolut. Det kommer bli bra det här. Det blir grymt. Yes. Bakbergen, nej. Yeah, we went for that Make a trick. We think we saw Cookie back the way we came. What are we listening to? That's Cookie Monster. Oh yeah, I didn't get until now. It's the Navigator. Yeah. And the mother tells me, "Why is your GPS so angry?" And the little boy tells us, "Mom, that's Cookie Monster. He's not angry. He's hungry." Oh, här kommer ju våran Gaston. Ja. Ah, welcome to the world of Disney. Merci. Så.
Det är jag. Yes. This is how we roll in Sweden. Fan, vilken bra boll. Ja du Robert, idag är det din dag. Hur går tankarna? Det känns bra, det känns bättre faktiskt. Vi får se, jag vet, vi startar halv nio. Sen har det varit massa flygplansförseningar och allt sånt där. Så jag vet inte hur många, 15 är det min klass, vi får se hur många som kommer. Men det blir nog ett gäng. Ja. Fått god massage av dig idag och på, för att få igång hamstringarna. Nej, men det känns bra. Ja. Det är huvudsaken. Att precis. Du känner mentalt bra och att det känns bra i benen framförallt. Ja. Det blir tidigt. Det första som händer idag precis som förra gången. Mm. Min klass, male under 50, kör det första som händer. Jag hoppas bara att jag blir först. Ut på mattan. Nej, precis. Nej. Ja. Nej, men det tror jag inte. Det kommer bli jävligt bra idag. Det kommer gå bra. Ja, det tror jag. Ja. Det tror jag. Det blir Pyongon som vi börjar med. Wow. Tusen action. Ja. Den är lite lurig för man gör en snurr här. Wow. Men den sätter vi. Svensk balans. Ja. Yeah. En viking kommer och tittar in här i ESPN World Arena. Precis. Klockan 7 hoppar vi på bussen. Så kör vi. Häng med. Ja, just det. Han har många pins. Lite soluppgång. Ja, nu Robert. Vad händer idag? Nu kör vi. Yes. Ja, vi har hela domarkåren bakom oss. De står bakom oss i den här tävlingen helt enkelt. Ja, vi har ju betalat lite dollar. Ja. Vadå? Det känns rätt bra. Du hade någon speciell specialmassör i morses, va? Jajamän. Vad hette han nu? Han hette Martin Sven Gunnar Karlsson. Jaha, den gurun alltså. Jajamän. Legenden. Jajamän, killen med kremen. Vi signa av här lite också. Gick bättre än förra året på US Open. Bra. Fast alla andra var bättre också. Jag
jag kunde gjort bättre på. Jag på Pomsön, det kan man alltid. Men jag kom till final, det gjorde jag inte förra året. Och jag fick köra mot sexfaldig världsmästare. Det var inget man vinner pengar på att satsa på mig där, men det var en upplevelse. Jättebra tycker jag. Framförallt var det mycket hårdare konkurrens idag. De som var 4-5 tycker oss jätteduktiga och Robban kom till final. Så det ska han gå med hedern i behåll för, tycker jag. Härligt. Gött. Nu laddar vi. Och så är det en viktfråga, men Martin går bara ner. Han äter och går ner i vikt. Äter och går ner i vikt. Så ja. Slutar du äta går du väl upp. Ja, vi får se. Ja. Nu kör vi. Hej! Lite palmer och grejer. Ja, det var så jävla roligt. Upp och ner. Oh. Helt proffs och en nybörjare. It's no Uber drop off. It's snow 10 centimeters. Yeah, no, y'all get a lot of snow, a lot of good skiing out there. Yeah, this a lot of avalanches was... too, man. Oh, yeah. Yeah, dangerous. Dangerous. No. I'm gonna kick some ass on Saturday. You gonna kick some ass tomorrow, huh? Saturday. If you're free, you go to ESP and see when I... Oh, no, I'm gonna go. I'm gonna make sure I look at you. So I can see, I can remind. Hey, yeah, I took that guy, okay? Yeah. Let's see if we kick some ass. Well, y'all brothers, man, I hope y'all do kick some ass. Yeah. And I want y'all to enjoy yourselves and have a safe trip back to Sweden. Yeah. And God bless. Thank you, man. I appreciate you guys, man. Thank you, man. Yeah, you too. Okay, thank you, sir. Yeah. Thank you. Thank you. Bye-bye. Okej, god morgon. God morgon. Då är det fredag och vi är på väg till bussen som tar oss till ESPN World of Sports igen. Det är fredag, så är det. Ja, det vet du fan. Nu. Ja. Vi ska väga in Martin inför morgondagens match. Vi har lite intressanta... Tävlande idag från Sverige. Ja, Caroline Persson, Su Kim och så har vi Elin Johansson. Så att det blir intressanta matcher att kika på. Ja. Heja Sverige! Elin! Yes! Elin! Bra!
Okej, nu är det invägning på riktigt. Right. Say hello to Sweden. Ja, vad blir det? 67,8. Det är fan perfekt. Ja, det är helt perfekt. Näven på den. God morgon. Då är det dags på att köra lite tvätt. Martin peppar. Nej, här är det. Så. Nu kan jag se på mobilen här sen. Nummer 17 och 18 har jag. Martin, han är bara ute och roar sig. Och jag får stanna hemma och ta hand om hemmet. Vika kalsonger. Så, nu är jag klar med markarbetet. Martin har åkt till arena för att känna stämningen inför matcherna idag. Och ja, jag ska väl dokumentera, livesända och hålla på idag. Jag ska också dit snart. Fick inte in poängen där, man går alltid. Nej. Det var jävligt bra. Vad här var det fullt idag, du? Men nu är vi uppsatta på den här nationalen. I need you on my video. Martin, fan det är ju strulat till sig. Ja, det är för dåligt, helt klart. Det är jävla dåligt gjort så det är lite engelskt. Jag skulle ju filmat detta, men... Det var match 6:40 från början. Sen när vi står där framme och är det ändrat till matta 2 helt plötsligt. Så Robban står där borta och filmar det. Men det var ju lika bra, det var nog inte meningen att jag skulle komma med på bild, för jag torskade den matchen. Så det... Jag stod och vänta och så hade ni bytt matta bara för att strula med coach. Ja. Och så skete sig den. Ja. Men sen har vi uppvisningsmatchen som... Inte var bra, men jag tänkte jag är snäll. Ja. Jag livesände ju den på Facebook, så jag har inte så mycket annat filmat på den, men vi kan klippa in lite från livesändningen där också. Ja. Så det var en bra match, du vann ju den. Ja. 7-0. Jag tror att jag var lite snäll, men han var ju lite. Han var lite, ja. Så, han ville testa, jag tror inte han har tjärnat så mycket, han anmälde så. Ja, precis, precis. Jag tänkte att han skulle inte få vinna den här. Nej, nej, nej. Nej, precis. Så det var ju gött. Ja, då fick jag något gött med mig. Det är bra. Gött. Då ska vi gå och kika på finalen i den grupp som Martin är med i. Och så hämtar vi lite medalj efter det. En liten peng. Sen så vill man vila lite och... Ja,
Du ska göra stenar. Jajamän, härligt. Ha det bra. Hej. Det var knäblock där, va? Oh. Det är bara fram och backa nu. Ja, det är nästan... Ja, det är... Nu fick han en minus också. Ja. Knäblock. Hinner han något nu på fyra? Han... Wow! Det var nära. Ja! Det är helt jävla sjukt, va? Helt jävla sjukt, vet du. Helt... Snyggt jobbat, Norge! Snyggt jobbat! Så jävla! Åh jäklar, nu var... Det var en lång jäkla dag och nu är hela US Open 2020 över för våran del. Ja. Så. Och imorgon åker vi hem redan. Så att, nej, nu hem, duscha, ta ett par kalla. Bara ha det gött. Yes. Japp. Han är vår frälsare, Martin. Det är tydliga tecken i himlen. Kolla. Ben är så illa. Åh, fy fan! Oh.